tiden. Det är därför vi sitter här och kommenterar tävlingen i år. Som att det nästa år tycker från början. Men började få smak för det här med showbusiness sen han hade... Ja, vi kan ta och lyssna på låten först. C'était du bleu, un ciel d'été, un océan transparent. Nous étions deux, et l'on s'aimait à faire un... Darf ich den Präsidenten der IBU, Herrn Scharf, bitte schön, darf ich Sie jetzt bitten, die Medaillen zu überreichen, den Autoren, den Komponisten und den Interpreten. Och det är Herr Scharf som är president i EBU som kommer att sköta den detaljen. Under tiden ska vi att få tala om att efter Luxemburg på 142 poäng kommer alltså Israel på 133.